SR-fondsforvaltning har hatt en fin start. Vi skal bli kjent med svensken som sørger for at investeringene du og jeg gjør smarte. Et av de nyeste datterselskapene til banken SR-fondsforvaltning. Vi tar turen opp i Skybaren på Rica Forum Hotel for å snakke med investeringsdirektør Nils Hast. SR-fondsforvaltning helt datterselskap til SR Bank, som har konsesjon at driva fondsforvaltning. Hvem passer egentlig fondet for? Vi har tre fond som rådgivere selger til bankens kunder, og de har litt ulike risikonivå, så at jeg skulle si at det finnes et fond for hver og en. Du har jo fått den fine titlen investeringsdirektør. Hva går det ut på? Ja, jeg kjempeglad over den titlen. Egentligen så vi är ett litet sällskap, det är ju tre personer, det är ju Jan Freikhoff, Steinar Hille Jakobsen och jag själv. Så att vi gör lite av allt i sällskapet, men det är klart att det är jag som har ansvar för de investeringar som vi gör i fonderna och att det ska bli en bra utveckling i fonderna. För en som har bakgrund från både London och Paris, hur ser det att jobba i Lille Stavanger? Det är faktiskt väldigt spännande som man säger på svensk då. Därför att jag tycker den här regionen är extremt internationell och Stavanger som by är väldigt internationell och det finns en entreprenörskänsla eller en grunderonde här som gör det intressant att jobba för. Har du fått tid att se dig lite runt i Stavanger? Ja, jag har haft en del besök så att då har det blivit till präkestolen och lite annat också.